13 och 10, graferna till ekvationerna i ett ekvationssystem är ritade i figuren som ni ser här. Bestäm en approximativ lösning med hjälp av figuren. Den där punkten kan jag se kanske 1,7. Så. X och Y ser jag att det är 1,7. Eller 1,6 till och med kanske. Och sen är det 1. Och sen 2 där då. Här är 1. Den är 2. Så 1,5. 1, nej. Ja, 1,5. Nej, här, det här är fel. Den här är fel. Så titta. 1,5 ju. Ja. 1,2. Förlåt, där. Och där är 1,567. Den där som är 1,7. Så. Och sen vi skulle i B skulle vi lösa ekvationssystemet grafiskt på räknaren. Så först vi måste omvandla dem först i k-form. Så vi har 4x minus 3y minus 4 är lika med 0. Där är positiv 3y. Positiv 3y där. Den är 0. Så har vi 3y är lika med 4x minus 4. Där har vi allt med 3. Så. Kan ni skriva egentligen. Det är lättare att skriva sen här. 4x minus 3 dividerat med minus 4, förlåt, dividerat med 3. Så min första är 4x minus 3 dividerat med 3. Varför minus 3? Minus 4 ska det vara. Är lika med i. Och den andra. Den andra är 2x minus 6y plus 3 är lika med 0. Så adderar vi med 6y, adderar vi med 6y. Så har vi den då, jag ska ändra penna. Ni ser inte min penna nu. Så har vi 2x plus 3 är lika med 6y. Dividerar vi allt med 6. Så har vi y är lika med 2x plus 3, dividerat med 6. Så här också. 2x plus 3, 3, är det plus 3 nu då, dividerat med 6, lika med y. Och då sätter vi den i vår miniräknare. Så jag hoppas att ni ser min. Så. Exit. Så har vi den då. 4x minus 4 dividerar med 3. Och vi har den andra. 2x plus 3 dividerar med 6 hade vi där. Se om vi får i där fick vi gesol root. Nej, intersection igen. Så har vi 1,83 och 1,11. Svara med 2 decimaler. Så svarar jag här nu då. Med 2 decimaler. X är 1,83. Och y är 1,11. Det är lite långt ifrån. Ja. Det var den som jag har löst. Approximativ löste jag. Även den här är approximativ också. Därför att det inte är exakta då. Okej. Okay.